Hallå. Nu när ni kollar på en skidåkares blogginlägg, videoinlägg, så tror ni väl att ni ska få se en sprudlande glad Adam Sten dansandes fram på någon jävla alpsluttning nere i Österrike eller någonting. Nej då. Det här är verkligheten för oss andra dödliga. Jag är uppe på 305,9 toppen av Lugnet för tredje gången idag. Pannlampsbatteriet tog just slut. Så också mitt tålamod. Jag är trött. Jag är less. Jag är hungrig. Jag är törstig. Jag ser ingenting. Fästet är värdelöst. Så glidet, det är... Vad är det? Första varvet idag tog ungefär en kvart långsammare än föregående dagars den här veckan. Fan. Hur kul är det här då? Det regnar. Det är 5 grader plus. Sa jag att det var julafton imorgon också? Det är ju saken än bättre. Fan. God jul på er. Hej.